Det finslipas ute på Gothia Park Academy inför måndagens premiär. Äntligen är den här. IFK Norrköping kommer på besök och vi snackar naturligtvis upp detta idag tillsammans med lagkapten Martin Eriksson och Peter Gerhardsson. Nu kör vi! En leende lagkapten ser naturligtvis fram emot den allsvenska premiären. Vad har du för känslor i kroppen så här 4 dagar före? Ja, solen skiner och det är 20 grader varmt. Nej, det ska bli riktigt kul att komma igång. Nu har det varit några matcher med svenska cupen, men trots allt så är allsvenskan ändå the real deal. Så att, det ska bli riktigt kul att komma igång och på hemmaplan också. Eller nya hemmaplan. Du nämner cupen där det blir förlust mot Elfsborg och du fanns inte med i truppen. Hur är det med kroppen nu? Jo, det första passet idag. Vi har väl medvetet tagit lite lugnt. Kändes bra, tycker jag. Så att, vi behöver inte vara oroliga inför premiären. Nej, det tror och hoppas jag inte. Nej, men det kändes bra så att, det ska väl inte vara någon fara inför matchen. Och matchen flyttas till Gamla Ullevi. Äntligen får centrala Göteborg lite fotbollsunderhållning. Hur ser du på att spela där? Nej, det blir jättebra. Bra plan. Stor skillnad från förra året när vi skulle dra igång. Så att, bra plan och en bra fotbollsarena. Så att det blir jättebra i väntan på vår arena. Peter, nedräkningen mot premiären har ju verkligen startat. Vad händer i en tränarhjärna sådana här dagar? Ja, det är ganska mycket sköna känslor. Och sen är det, ja, träningarna känns oerhört alltid inspirerande. Men det är lite extra puls, så är det. Och det är både hos mig och spelare och allting sånt där. Men nu, man har en längtan, det är som jag brukar säga, julafton man går och väntar på till måndag här. Allsvensk premiär, det är alltid något speciellt över hela nu. Vad är dina tankar om Norrköping 2014? Ja, de har ju precis som oss då förra året kanske en liten sämre prestation än vad vi gjorde i både Norrköping och vi året innan. Och lite byggt om och lite nya spelare och så vidare, och framförallt kanske på forwardspositionerna de har drabbades förra året av spelare som försvann mitt under säsongen och så vidare. Sen är det ett homogent lag och det är en tydlig spelidé som de vill jobba med. Så att, det är inte så stora skillnader, inget speciellt nytt Norrköping vi får se. Även om det är några nya spelare som är på väg in. Och det är de kvaliteterna som ibland gör förändringar i ett lag. Så att, det kommer bli en tuff match. På måndag alltså 19.00 bommar vi igen det vi kallar för försäsong och startar Allsvenskan 2014. IFK Norrköping står på andra planhalvan. Vi ser fram emot en spännande match. Biljetterna köper du på ticknet.se. Vi ses där.